Tack så mycket. Jag tänkte börja med att fråga, hur många här inne har sett Lilja Forever? Ja, det är ett par stycken. För er som inte har sett den så kan jag berätta att det handlar om en ung estnisk tjej som får ett erbjudande om ett jobb i Sverige. Hon tar den chansen eftersom hon inte har så många andra val. Men när hon kommer hit så visar det sig att hon blir utnyttjad och sextrafikerad. Ordet trafficking innebär egentligen all typ av illegal handel. Exempelvis handel med droger, vapen eller falska varumärken. Idag när jag använder ordet trafficking så kommer jag att syfta till personer som säljs och utnyttjas för sexuella ändamål. I alla fall så vill jag ta upp filmen Lilja Forever eftersom många har en bild av att man blir drogad, kidnappad, inlåst och misshandlad om man blir trafikerad. Och medierna tenderar att visa bara den bilden. Och det är ju självklart också sant. Men det är också viktigt att komplettera det. Vilka tror ni vinner på att man har en stereotyp bild av hur en trafikerad person ser ut och agerar? Jo, självklart är det ju sexköparna och hallikarna. Om vi ska försöka stoppa trafficking måste vi få en bredare bild av hur problemet ser ut. Det syns inte alltid på utsidan om man är trafikerad. Idag, framförallt i Sverige, blir det vanligare med kontrollmetoder som bryter ner människor psykiskt. Man hotar och skrämmer, sedan bygger man upp ett förtroende och ett beroende som man sedan utnyttjar. Metoderna för att kontrollera en trafikerad person är alltså inte alltid fysiskt synliga. Man har helt enkelt anpassat metoderna efter lagstiftningen. Det är därför att det är svårare att binda hallikarna och människohandlarna till brottet om det inte finns fysiska bevis. Jag vill att du föreställer dig att du inte har någonting. Knappt några ägodelar, inga möjligheter att utbilda dig eller att få ett jobb. Så hör du om ett jobberbjudande i ett annat land. Nu får du möjligheten att försörja din familj och en chans att börja om. Du hör om alla fantastiska saker som finns i det andra landet. När du kommer fram är du självklart beroende av den personen som har gett dig den här arbetsmöjligheten. Du kanske inte kan tala språket och personen hjälper dig att skaffa mat och kläder. Men så verkar det inte alls vara det jobbet som du först trodde att det var. Du har fått resan betald och nu förväntar sig den här personen att du ska jobba av den här skulden genom att sälja sex. Du kanske tänker att det bara är några gånger tills dess att jag har jobbat av skulden. Kanske blir du hotad till livet eller så säger personen att den ska ta din syster, mamma, dotter eller göra din familj illa på annat sätt. Allt eftersom du utnyttjas så formas också din självbild om. Du känner skuld och skam, hopplöshet. Du vet inte var eller till vem du ska vända dig för att få hjälp. Du vet inte heller några namn på personerna som utnyttjar dig eller i vilket område som det har skett. Hur går du vidare? Jag tycker det är viktigt att bära med sig den här bilden av hur det kan gå till. Istället för att tänka, ja men den personen kunde väl bara gå till polisen. Det är ju självklart mycket mer komplext och svårare än så. Man kanske dessutom skuldbelägger sig själv och känner sig naiv och dum. Man kanske har blivit så nedbruten psykiskt att man börjar tro på att man förtjänar att bli utnyttjad. För att knyta an till det scenariot som jag nyss målade upp så vill jag fråga er om det är någon som läste en granskning av Migrationsverket som Kerstin Wegel skrev och publicerade på Aftonbladets blogg den 28 september. Det handlade i alla fall om Ravil ett år och hans mamma Karina som såldes från Kazakstan till Sverige. Ravils pappa är en svensk sexköpare. Nu har Migrationsverket beslutat att de båda ska utvisas. I alla fall så tänkte jag läsa ett litet utdrag från artikeln och så vill jag att ni försöker sätta er in i Karinas situation. På engelska berättar Karina med halvt bortvänt ansikte sin orörda historia. En rysk gäst på hotellet där hon arbetade i kassan hjälper henne våren 2010 när hon till sin förtvivlan anklagas för stöld. Han mutar henne fri. Hon är tacksam, han är så snäll. De reser till Sankt Petersburg där hon ska få ett nytt kontorsarbete. Därifrån flyger de till Stockholm. Han ger henne ett pass hon aldrig öppnar, bara överlämnar i kontrollen på Arlanda. Hon förs till en lägenhet i ett hus på en stadsgata. Det var en ganska fin lägenhet, där fanns mat och jag fick veta att jag skulle betala av min skuld. Två svenska män vaktar henne och en annan kvinna. På kvällarna kommer kunder, 3-4, ibland fler. På dagarna dricker hon sprit och äter tabletter. Det var alla sorters män, mörka och blonda, oftast äldre. Inte alla använde kondom.
Flera kunder klagar i september över hennes växande mage. Hon får stryk. De svenska männen för henne till vad hon uppfattar som en klinik. När männen står i receptionen springer hon. I fickan har hon 2800 kronor. Pengar hon har fått i dricks och gömt under madrassen. Karina säger att hon sov ute på marken den natten. Vid minnet stiger tårarna fram. Hon driver runt en tid, rädd att kontakta polis. Kan männen hitta henne då? På stan hör hon en kvinna tala hennes språk. Hon ber om hjälp, sätts i kontakt med socialtjänsten. Polisutredningen läggs snabbt ner i brist på spaningsuppslag. Karina vet inte var hon har varit, har inga namn. Hon mår mycket dåligt, har ångest och självmordstankar. Jag tänkte prata lite mer om vilja och val och hur man ser på frivillighet och ofrivillighet. Vi i nätverket jobbar ju mot både människohandel och prostitution. En del personer kan ha väldigt svårt för att vi gör den sammankopplingen och vill gärna särskilja dessa två. Vi publicerade en debattartikel i GP den 1 augusti som handlade om vilja och val och hur man ser på det. Ett argument som ofta kom upp i kommentarsfälten då var att skillnaden mellan prostitution och trafficking är att prostituerade agerar frivilligt och trafikerade personer blir tvingade. Men återigen är det viktigt att nyansera bilden av vad tvång, vilja och val är. Jag tycker det är otroligt naivt att tro, och väldigt förenklat att tro, att våld bara handlar om fysiska situationer. Man behöver inte ha en pistol riktad mot huvudet för att känna sig tvingad. Oftast är det livssituationer som tvingar fram val mot ens vilja. Tänk på Karina. Hon valde att följa med till Sverige för att hon fick hjälp av en person som gjorde så att hon slapp sitta i fängelse i Kazakstan. Visst gjorde hon ett val, men det är viktigt att ställa sig frågan, vilka val hade hon? Och är det inte skillnad på att göra ett val och att vilja göra det valet? Trafficking som fenomen samspelar med många olika maktstrukturer, exempelvis klass, kön och etnicitet. Vi har var och en här inne ett ansvar att förhindra trafficking. Om man tycker att det är fel borde man prata öppet bland sina vänner om att det existerar och att man inte tycker det är okej att köpa sex. Likgiltighet är också en form av acceptans. Där det finns prostitution finns det också trafficking. Det betyder att om det finns en stor efterfrågan så ökar också utbudet. Om man då ska knyta an till de personer som befinner sig i prostitution och argumentet om att man har gjort ett fritt val, så har exempelvis prostitutionsgruppen i Göteborg hört många säga att de valt prostitution, men aldrig någon som säger att hen vill. Visste ni dessutom att 85% av de människor som befinner sig i prostitution har utsatts för sexuella övergrepp tidigare i livet? Det tål att tänkas på. Jag och en kompis var nere i Rosenlund i Göteborg som ligger här bakom. Det var lördag och klockan var 1. Vi skulle gå på en klubb som ligger längs vattnet. Plötsligt ser jag en kille framför mig med en cigg i munnen och han kommer fram och mumlar något ohörbart. Även fast ciggen är tänd så hinner jag reflektera över att han säkert behöver låna en tändare. Så hör jag honom säga, vad kostar det? Vad kostar det för er båda? Och jag blev helt ställd. Det blev liksom en aha-upplevelse för mig eftersom jag inte hade förväntat mig att den där vanliga killen som såg ut som vilken killkompis som helst till mig ville köpa sex. Det kan ju tyckas självklart, men jag tror att många går runt med föreställningar om vem som är en sexköpare. Att det ska vara något monster och inte alls någon i ens närhet. Förhoppningsvis så är det inte det. Men faktum är att det oftast är män med barn, familj och arbete som köper sex. I Sverige har ungefär 8% av alla män köpt sex. Det är ungefär var 12:e person. Så om du har 100 svenska manliga vänner på Facebook skulle statistiskt sett 8 av dem vara sexköpare. Och det är självklart en generalisering. Och jag vill inte att man ska gå runt och anklaga eller vara misstänksam mot människor man känner. Men det kan vara bra att förstå hur statistiken ser ut och att man har möjlighet att påverka människor i sin närhet genom att prata om den här typen av frågor. Ute i Europa så ser det lite annorlunda ut. Och det beror främst på att man har ett annat förhållningssätt till prostitution. I Tyskland och Spanien, där det är lagligt med prostitution, har uppemot 40% av männen köpt sex. Det beror på att det finns en annan typ av norm och acceptans. Därför är det viktigt att komma bort från de stereotypa bilderna av trafficking. Annars kan man inte bekämpa dessa normer och attityder. Hallickarna och människohandlarna gör allt i sin makt för att skapa en bild av att de som befinner sig i prostitution är lyckliga egenföretagare. Bilden av den lyckliga horan, som det brukar kallas. Vem vinner på detta i längden? Jo, människohandlarna, torskarna och hallickarna.
Om man skapar en bild av att det som befinner sig i prostitution aktivt vill vara det, så är det samtidigt lättare för torskarna att rättfärdiga sina sexköp. Alla här inne borde fråga sig själva om de verkligen vill vara med och bidra till den bilden. Vill du att människor ska kunna utnyttja andra människor? Ni kanske sitter och tänker att det är hopplöst. Hur ska ni kunna hjälpa till? Man kan inte förändra ett helt system. Och visst kan man inte göra det över en enda natt. Men jag är så extremt trött på att höra att man inte kan förändra saker, för det kan man. Jag skulle inte ens ha möjligheten att stå här idag om det inte vore för de människor som har kämpat och fortfarande kämpar för kvinnors rättigheter. Om ni sitter och pratar om trafficking och sexköp och ni hör någon säga ja, ja, men det där kan man inte förändra ändå, det har alltid funnits, så tycker jag att ni borde fråga den personen 1. Vad får den personen ut av att döda ditt engagemang? Och 2. Om den personen inte anser att det är meningsfullt att prata om dessa frågor, om man bara kan rädda en person undan trafficking eller bara hindrar en person från att köpa sex. Är inte det värt någonting då? Jag hoppas att ni har fått en mer nyanserad bild av människohandel och prostitution. Och att ni, precis som jag, kommer stå upp i kampen mot vår tids slaveri. Tack för att jag fick komma hit och tala.